Ja, Anders, kul när du har avverkat 42 195 meter här på löpbanden. Känns det? Ja, ska jag vara ärlig så blev jag lite tröttare än jag trodde jag hade tänkt. Jag gick ut runt 38-45 per mil upp till 3 mil och sen vid 3 mil fick jag sänka farten. Jag ville ju inte kliva av utan jag ville ju verkligen köra hela vägen och då kände jag säkrare gå ner lite i farten och gå i väggen. Simon var ute och skramlade bussar och sparkade lite folk. Hur var känslan? Ja, det var ju otroligt många som stannade till och hejade till. Man märkte som inte visste om detta. Nu är jag på Salka på bandet. Ja, jag ska springa en mara. Ah! Så det var ju skithäftigt och det var otroligt många svårt. Annars gav tummen upp så var det någon som slängde ner en slant i bössan. Och det är många, man känner verkligen den här igenkänningsfaktorn för att tycka kul. Ja, men en löpare liksom, helsingborgare, tillbaka i Helsingborg och springer en mara. Så det känns ju häftigt annars. Så du är sugen att komma tillbaka till Helsingborg? Absolut, alltså det var ju när man stod där på bandet och folk kom och vinkade och man gav tummen upp och man såg att de la pengar i bössan och sen så stod de kvar och hejade och applåderade. Då kände man ju verkligen den här känslan av att hit vill man ju komma tillbaka och springa på riktigt, inte bara på ett band. Och nu när det finns det här Helsingborg Marathon så kommer det är ju jättesvårt att låta bli att springa. Det känns ju som att jag måste komma hit, absolut. Vi har pratat om att, jag och Andreas snackade så att vilken nummerlapp skulle man kunna erbjuda Anders? Nummer ett kommer vi auktionera ut i förmån för Musikhjälpen, men om vi hade kunnat erbjuda nummerlapp 42195, känns det kanske rätt lockande kanske? Absolut, det är ju den nummerlapp jag verkligen skulle vilja ha, så kan jag få den så lovar jag att jag kommer att springa. Nej, det är fantastiskt. Med detta så vill jag säga tusen tack för din insats idag. Det ska bli otroligt spännande nu med första upplagan av Helsingborg Marathon. Och med detta vill vi såklart överlämna Helsingborg Marathon till dig. Amen. Stort tack, Anders. Ja, tack så mycket. Stort tack för att jag fick komma och springa och få den här energin som jag fick av. Och vara här av ert engagemang och alla som gick förbi och hejade och tittade. Och kul att vi gör någonting samhällsnyttigt också där vi verkligen... Ni, via oss då, kan dra in pengar till det här. Helt fantastiskt. Tusen tack, Anders. Tack, tack. Och vi ses igen då. Ja, det gör vi. Vi ses september. Grymt, tack så mycket, Anders. Det är ett litet ilandsproblem här, det är en massa, den är helt full. Ja, det är jag också ibland. Oj! Vad säger man?